Jag och Stempe, vi ska skilja oss, så därför sover jag här på soffan. Jag bara skojar. Jag har varit sjuk den här veckan. Så jag har sovit här ute. Och sen har jag liksom aldrig flyttat in i sovrummet igen. Men jag måste gå upp nu, för jag behöver tvätta mitt hår. Nu känner jag mig äntligen lite fräschare. Alltså jag har inte duschat på 4 dagar. Jag har bara legat här i sängen. Jag har redigerat. Alltså det är det enda jag har gjort. Jag har inte mått bra. Alltså det kändes så skönt att bara ta en dusch, tvätta håret. Bara så här, ta på sig vanliga kläder. Känna sig lite fräsch igen. Jag ska bara få i mig lite mat innan jag ska sticka. Eftersom jag har varit sjuk och haft ont i halsen och sånt här så har jag druckit te. Jag dricker absolut inte kaffe då för att det smakar så jävla äckligt. Så nu är jag inne i den här tefasen. Så nu tänker jag att jag ska köra på English breakfast tea. Jag är så dålig på att sätta mig ner och faktiskt äta frukost när jag äter frukost. Ja. Jag bara står här. Oftast äter jag bara ett ägg. Och känns ju onödigt att sätta sig ner för det. Det här är förhoppningsvis sista gången jag behöver gå på något besök på bedömningsmottagningen på psykiatrin. Man vet aldrig, ibland så är det lite så att de bara, vi behöver mer underlägg och bla bla bla, och man behöver ytterligare göra fler tillfällen. Det har hänt mig innan, men så som det liksom ser ut just nu så ska det här vara sista. Och det känns jättebra. Jag vet inte hur lång tid det kommer ta. Jag hoppas att det inte är ett jättelångt möte. Jag har inte tålamod. Jag behöver plocka undan här hemma, för att det har inte gjorts så jättemycket i vårt hem den senaste veckan. Jag har varit sjuk. Sebbe har mått dåligt. Och då fallerar hemmet. Så jag behöver plocka undan lite och sånt. Då var det jag som har haft ännu ett inte så jätteroligt vårdmöte. Fan vad ovanligt för mig, svar nej. Alltså, jag har gått igenom alla stadier den här förmiddagen, kan man säga. Nu är det okej. För att nu har jag liksom så här processat allting. Jag kan till och med skratta åt det och tycka att det är helt bisarrt. För när man tittar på det i efterhand så är det helt bisarrt. För att göra en lång historia kort, jag har ju gjort en NPF-utredning, och först så var det bara så här väldigt mycket fokus på ADHD, och jag har ju fått den diagnosen och bla bla bla, och det har varit jättemycket problem med hela den grejen. Alltså, det är ingenting som har liksom gått smidigt, för att sammanfatta det. Och sen så har det ju liksom hela tiden så här för att snacka om annat. Alltså det är inte så här, det är inte samma personer som har hållit i utredningen, utan det har hela tiden så här bytats vårdpersonal. Så att det har varit mycket så här olika kontakt med olika och bla bla bla. Vilket också har liksom så här gjort utredningen jättemycket svårare. Och det är jättedumt att det har varit så. Men skitsamma. Men sen så har du också så här ganska naturligt liksom kommit in på autism och liksom så här, jag
ja, men fick höra väldigt tidigt så bara, ja men väldigt stor sannolikhet att jag har autism liksom. Och då har jag ju liksom mer och mer läst på om det och jag liksom bara, ja men det är det här jag har. Och det här förklarar så himla mycket i mitt liv och jag har också liksom på egen hand tagit till mig olika hjälpmedel som jag har hittat från andra med samma diagnos, och det har hjälpt mig jättemycket i mitt liv och gjort att jag liksom kan hantera mig själv bättre och mina känslor, och jag förstår liksom varför jag är som jag är. Men sen har jag ju hela tiden varit den här att jag har inte velat ha själva diagnosen på papper, för att under tiden när det här har hänt så har jag och Sebbe diskuterat väldigt mycket om att vi ville flytta utomlands. I en del länder som vi har varit intresserade av, där kan man typ inte få ett visa om man har en autism diagnos. Och då har varit lite så bara, bara för att jag får den diagnosen ska jag inte kunna göra vad jag vill. Alltså ni vet, lite så här. Men sen så liksom den här sidan med att, ja men jag har svårigheter, jag behöver hjälp, jag kanske inte alltid kommer att vara lika liksom högfungerande som jag är just nu, beroende på vad som händer runt omkring mig, och då kommer jag behöva mer hjälp, och då är det liksom bra att bara ha allting på papper så att när jag behöver det kunna få hjälpen som behövs för mig. Så jag bara, ja men då vill jag gå igenom det här ändå. Och så liksom togs upp utredningen upp igen, men genomfördes inte av samma personer som har gjorts innan. Jag har känt att det har typ så här hela tiden, det känns inte som att det har gjorts så jättenoggrant, och jag har sagt flera gånger att jag typ inte tycker att de så här har fått ut lika mycket information från mig som de hade kunnat få ut. Jag har varit väldigt noga med att jag inte bara så här kan rabbla upp en massa information, för då kan jag sitta och prata i flera dagar och jag vet inte vad som är relevant för dem, och alltså så här, det är jättesvårt att ge ut relevant information om jag inte vet vad de vill veta. Det är mycket lättare om de ställer frågor till mig om det de vill veta och jag kan svara på det och ge konkreta exempel på saker. Mycket lättare. Men jag tycker inte riktigt att det har gått till på det sättet. Jag har väldigt många gånger känt mig missförstådd, och jag har många gånger känt att man inte väljer att lyssna på mig och att mina svårigheter väldigt mycket spelas ner och att andra inte upplever det jag säger som att det skulle vara jobbigt för mig. Alltså jag vet inte riktigt hur jag ska förklara det. Men ja, alltså nu är det också det här röda tråden, den försvinner, men skitsamma, jag ville bara berätta om min upplevelse liksom. Och sen samtidigt så vill jag inte göra det, för jag får alltid så jävligt mycket hat när jag pratar om sånt här på YouTube. Men jag känner ändå att jag vill säga det, för att det är skönt att bara få ur det ur sig, och så behöver jag inte tänka på det mer. Men själva mötet nu var liksom att jag skulle få reda på antingen har jag den här diagnosen eller inte. Och liksom så här, jag vet att hela tiden jag har den här diagnosen. Alltså det finns ingen chans i världen att jag inte har det. Så som de la upp mötet så spenderar de typ en timme på att säga att jag inte hade diagnosen. Det var så de sa det. Och sen så tog vi en paus. Och jag fick gå iväg med att de har sagt att jag inte har diagnosen. Och då är det liksom så här, hela min värld liksom vänds upp och ner. Jag vet att det är andra här ute som inte har de här svårigheterna, som har jättesvårt att sätta sig in hur det kan vara. Men jag kan typ jämföra det med att säga att du bryter armen, men du vet inte om att du har brutit armen. Du vet bara att du kan inte använda din arm, det gör jävligt ont hela tiden, men du vet inte varför det är så. Du går i flera år, sen så får du reda på, oh shit, jag har brutit armen. Och du själv kan göra olika saker för att underlätta. Till exempel gipsa armjävlen så att det kan läka. Nu säger jag inte att man kan läka autism, men alltså ni fattar. Men sen så kommer du till läkaren och de säger, nej du har inte alls brutit armen, och så drar de av det gipset. Och du är tillbaka på ruta ett och du har ingen aning i hela världen vad fan som är fel på dig. Det var så jag kände. Hela min värld bara fallerade och jag kände mig ganska påhoppad, och jag kände också väldigt mycket att
de inte tog mig på allvar när jag liksom försöker förklara hur jag har svårt i olika sammanhang. Och jag tyckte inte alls den bilden som de målade upp av mig, det är inte alls den bilden jag skulle säga. Alltså det stämde inte alls överens om hur jag är som person. Jag kände mig jättemissförstådd och det kändes verkligen som att de stod där och sa att jag liksom inte hade några svårigheter och att allting var frid och fröjd. Och alltså på riktigt, de sa faktiskt, du har inte autism. Alltså de sa det. Och ja, så fick jag ju gå på paus och liksom så här, ja, alltså jag bröt ihop på toaletten. Jag satt där inne och grät och jag liksom, tankarna bara började spinna. Jag bara, alltså, hur ska jag klara av livet? Alltså jag bara gav, alltså allt hopp bara lämnade min kropp. All ork bara försvann. Alltså alltid, jag bara blev helt, allt bara försvann liksom. Jag bara, vad är det för jävla mening med att finnas liksom? Bara totalt, alltså, ja. Och sen så kom jag tillbaka och de tar upp samma saker. Och jag, alltså så här, jag blev väldigt upprörd för att jag kände också mig ganska påhoppad. Just på det sättet att jag känner att ingen tror på vad jag säger. Och det har jag ju liksom så här jättemånga gånger tagit upp och sagt att, och de vet om det och de säger hela tiden att det är ett problem jag har, att jag blir missförstådd. Men ändå så liksom ska de lägga upp det på ett sätt som gör att man missförstår det jättemycket. Om det hade varit så här att det här mötet hade gått till baklänges. För i slutet så sa de, du har autism. De bara, du har atypisk autism. Och det här är också sånt här, det är så här konstigt för att det är liksom helt beroende på typ var du bor. Det är olika vilken vårdpersonal du har, vilken läkare du får, vad som är vad. Många säger att men det finns inte massa olika grupper utan autism är autism. Allting är autism, det är ett spektrum liksom, bara att man kan ha olika. Sen så finns det ju fortfarande vissa läkare som ger ut diagnosen Asperger, och så även fast det liksom inte finns som diagnos. Alltså så här, det är väldigt så här lulligt. Liksom min läkare så motsade sig liksom själv också, för hon sa så här, man märkte ändå att hon blev lite irriterad tror jag. För hon bara, men tror du att du har mindre autism bara för att du fick typiskt, du har fortfarande lika mycket autism. Och jag bara, men alltså ni har precis stått i en timme och sagt till mig att jag inte hade lika mycket. Att jag inte har lika mycket svårigheter. Alltså så här, ni har precis stått och sagt precis tvärtom till mig. Och alltså det jag vill komma fram till är att om de bara hade sagt som det var från början, bara, ja men, jo, men du har den här diagnosen och exakt diagnosnamnet är det här. Och, så att jag hade vetat. Och jag bara, åh skönt, för då behöver inte jag sitta och oroa mig för att jag bara är en värdelös människa som aldrig någonsin kommer kunna lyckas med någonting. Och att jag bara hittar på att jag har svårt, bla bla bla, för det är liksom tankarna som går i mitt huvud. Som jag liksom har kunnat få bort helt plötsligt nu när jag vet vad som faktiskt är fel på mig. Och jag har lättare, och jag har lättare att göra saker för att jag är mycket snällare mot mig själv. Och jag vet att jag behöver göra saker på andra sätt för att kunna lättare klara av det. Om de hade sagt att, jo men du har det här, men sen haft hela förklaringen som de tog från början, då hade det liksom aldrig uppstått något missförstånd. Jag hade heller aldrig blivit upprörd. Jag hade heller inte behövt gå in på toaletten och gråta. Jag hade liksom inte behövt ha en existentiell kris nu under förmiddagen. Om de bara hade gjort det på det sättet. Och det jag tycker är så här bizarrt, och det jag liksom skrattar åt nu i efterhand, det är att de vet om vad jag utreds för. De vet vad jag har för diagnoser. Jag har ju också liksom även ADHD, så min koncentrationsförmåga är liksom noll. Varför lägger man upp upplägget på det sättet när man vet att en person fungerar på ett visst sätt? Alltså det är ju bara ett recept för att det ska bli kaos och missförstånd.
För som sagt, om mötet hade gått baklänges, att de hade börjat med att faktiskt säga, jo men det är så här, det vi har trott hela tiden, det stämmer. Och sen mer ingående gått in på allt annat. Då hade det aldrig varit några problem. Men att de börjar med att säga, nu är du hundautism. Alltså det var bara så bizarrt att man valde att göra på det sättet. Och jag tycker det, alltså, det är ganska komiskt. Och nu i efterhand liksom, jag mådde dåligt där. Jag försökte att liksom så här hålla ihop mig och inte bli allt för upprörd. Såklart blir jag lite upprörd och sånt här. Jag kanske uppfattade det som lite otrevlig, för att i slutet sa jag inte så mycket, men det var mest bara för att jag ville hålla ihop och typ inte sitta och i fosterställning och slå mig själv i huvudet liksom. Utan jag försökte mer så här sansa mig och hålla allt inne liksom, så att jag kunde gå ut och liksom få ta luft och lugna ner mig. Så jag kan nog ha uppfattat som ganska otrevlig där i slutet och så här. Men skitsamma, alltså jag bryr mig inte. Jag kommer aldrig träffa de här människorna igen. Jag kommer aldrig behöva gå dit där igen. Jag har inte fler psykiska besvär som jag behöver få någon diagnos på. Så det är lugnt. Jag behöver aldrig vara där igen. Så jag känner bara att jag vill ta mig ut härifrån. Och sen när jag väl kom ut, fick frisk luft, jag satte mig vid havet, fick reflektera över hela händelsen, så bara jag skrattade, för att jag tyckte det var så jävla bizarrt att man la upp det på det sättet. Alltså jag kan säga det komiska i det, att man att man liksom så här, det är precis som, men också så här, vet att jag har ADHD och inte så här kanske lyssnar så bra alla gånger om det inte intresserar mig. Nu är jag ganska intresserad av detta, så jag väljer att lyssna, men liksom så här, jag vill gärna att man kommer till punkt snabbt. Jag vill ha informationen snabbt, och sen när jag väl har fått informationen kan man gå djupare in i det. Men att man väljer att göra helt tvärtom. Det, alltså som sagt, det var liksom bara så här. Det var liksom, upplägget var liksom där för att misslyckas och missförstås. Och verkligen jättekonstigt sätt att lägga fram det och presentera det för mig. Men ja, skitsamma. Jag kan skratta åt det nu i efterhand. Och det är ännu en sån här händelse som jag bara så här kan kolla tillbaks till och bara, vad fan sysslar de med på det stället? Jag har fått alla mina diagnoser som liksom hjälper mig att komma vidare i livet. Och som liksom kan hjälpa mig i framtiden. Om något annat skulle hända som gör att mitt tillstånd kanske förvärras eller liknande. Och det känns jättebra, och jag är jättenöjd, och jag är jättenöjd med min egen insats. Och jag fick så här, de skickade en remiss till habilitering, för det är där det fortsätter, om man typ så här, ja men man har rätt till olika hjälpmedel som man kan få och bla bla bla. Och, men det görs där, det görs liksom inte på bedömningen, utan där behöver jag liksom aldrig, jag behöver aldrig gå dit där igen. Tack och lov. Nu är jag liksom nöjd. Nöjd och glad, och jag är så himla glad att jag är färdig med det här nu. Jag är så himla glad att jag har fått de här diagnoserna och faktiskt vet det om mig själv. Och det har liksom, alltså det har hjälpt så himla mycket. Jag mår så mycket bättre nu än vad jag någonsin har gjort. Jag, alltså så här, för första gången så har jag liksom, jag ser positivt på framtiden. Jag vågar liksom så här tänka mig att jag, alltså såhär, jag har framtidsplaner. Kan inte komma ihåg senast jag hade det liksom. Så det, jag mår verkligen jättemycket bättre. Det var bara väldigt tråkigt att jag skulle behöva, för att jag bara såhär direkt hamnade tillbaka i såhär jättenegativa tankar och mådde verkligen jättedåligt där när de sa det så. Men ja. Men det var så det var i alla fall. Men jag är nöjd med att liksom allting är klart och färdigt, och jag känner liksom att nu är det här färdigt, nu kan jag liksom gå vidare med mitt liv, och jag kan liksom försöka göra det bästa av situationen och anpassa allting ut efter vad som funkar bäst för mig, och liksom, ja, kunna, som jag sa, göra det bästa av situationen.
katten. Katten. Nu rullar jag ihop katten. Oj. Katten. Katten. Alltså jag vill så himla gärna ha ett nytt vardagsrumsbord, alltså eller soffbord. För jag är så trött på de här är sönder. Och sen, som jag sagt hela tiden, alltså så här, de drar till sig allt damm och smuts, de ser aldrig rena ut. Så vi har nya, jag vill ha träbord. Men jag hittar aldrig något när jag är second hand. Hejsan! Sebbe körde hem och jobbar hemifrån i några timmar så att jag kan få bilen så jag kan åka och handla. För vi har ingen kvällsmat så det behöver vi ha. Och sen ska jag handla lite till nästa vecka också. Och panta. Vi har jättemycket pant. Vi kör en sån här jätteenkel och snabb middag idag. För jag orkar inte riktigt så här stå och laga en riktig måltid. Så jag har köpt pizza. Bara sån här fryspizza med ost på. Och sen så köpte jag sån här kebab till Sebbe. Och sen köpte jag vegetariskt till mig. Så jag ska bara steka på det här lite. Lägga på pizzan. Och så in i ugnen. Och sen så köpte jag lite grönsaker som vi kan ha till. Och sås. Och kolla vad de har fått in i affärerna nu. Marabou pepparkaka. Den här ska jag äta i helgen. Den här är så jävla god. Jag är så glad att de har tagit tillbaka den. Det var extra pris på smör. Det var 2 för 79. Det är ändå ett bra pris. Så jag passade på att köpa 2 stycken. För jag använder ju smör ganska mycket när jag bakar. Så jag tänkte att jag ska skära upp dem i 50 grams. Och så frysa in det så kan jag plocka fram när jag ska baka. Så jag lägger in dem sådär i uppskivade rutor liksom. Och sen när de väl har fryst så tar jag bort dem från brickan och lägger dem i en försluten bok liksom. Så att de inte ligger sådär öppna. Så att de liksom är individuellt frusna. Så att de liksom inte ligger frysta ihop. För då måste jag ju ta upp alla om jag ska tina. Men jag vill kunna ta upp en och en liksom om jag ska tina dem. Jag tänker att det är ett bra sätt att göra det på. Sen kommer jag på nu att jag ska ju använda smör. Ja. Imorgon när jag ska baka satans skit. 250 gram smör. 250 delat på 2. 125. Och sen ska jag ha till själva fyllningen. Och det är typ 200. 150. Det är halva. Ja. Den här biten borde räcka till bullarna imorgon. Så den fryser jag inte in utan den sparar vi. Men det var något annat jag skulle ta så fram ju. Jag har fryst in från senast när jag bakar bullar. Så ni vet alltså när man penslar med ägg och sånt och blir över. Så jag frös in det. Så det ska jag använda till bullarna i
morgon. Och sen ska jag göra blåbärssylt. Så jag behöver plocka upp blåbär. Dock vet jag inte riktigt hur mycket jag ska ha för att jag... Jag har liksom inget recept på det här än, utan det är lite jag som får komma på receptet. Vad kan vara rimlig mängd? Typ 1 deciliter, det ska ju heller inte bli för mycket. Det tar 2 deciliter så får jag se imorgon. Jag måste bara fixa lite med... alltså min dator, jag hatar min dator, den är så jävla dålig. Den så här stänger av sig själv. Blir galen. Men jag måste skicka över en bild till mig för det är tydligen glömt att göra. För jag måste lägga upp att jag har lagt upp en blogg idag. Och sen så, jag måste fixa med det. Stress. Alltså jag var helt säker på att jag hade gjort det här innan. Men tydligen inte kan... Ingenting funkar. Sen så ska jag faktiskt ta och fixa mina naglar. För att igår så tog jag av gelen som jag redan hade på sen innan. För att den hade så här gått av och grejer. Så nu är de helt naturliga. Så gel på naglarna ska fixas. Sen så har jag tänkt att jag ska göra fotbad. För att mina fötter är så satans torra. Efter semestern blev de det. Jag tänkte också att jag ska göra gel på tånaglarna så att de är fina och fixade. Jag har alltid alltså alarm på mobilen så här varje dag klockan 6. På att det kommer upp en video. Och jag lägger ju inte upp en video varje dag klockan 6. Men ibland blir det lite annorlunda. Typ som nu har jag lagt upp 3 videos i veckan istället för 2. Och så här klickar jag bort alltså själva alarmet bara, men jag lägger inte upp en video idag. Sen kom jag på, jo det gör jag ju visst, när jag kollar i min almanacka. Så nu är jag lite sen på det också, men skitsamma. Doing the dementia bit of him like falling out. People are sick. Been like trudging through all the doctor's appointments, doing what I gotta do. I do. I actually about like and like wonder about, you know. I wish people weren't so like. Jag kollade min almanacka nu precis och då såg jag att det var faktiskt en till sak som jag skulle ta upp av frysen som jag har glömt bort. Räkor. Jag ska göra räkpasta imorgon. Jag köpte en sån här stor förpackning på Maxi för ett tag sedan. För att det var extra pris. Sådär, så sätter jag bara in dem i kylskåpet så får de tina över natten. Så har jag allt redo för imorgon. Alltså jag måste ta en sån här Marabou pepparkaka. Alltså den är så jävla god. Jag tror det är mitt absoluta favoritchoklad. Sebbe tjatar om något spel som precis har släppts som han ville att jag skulle testa. Så jag ska bara testa det nu. Inte jättetaggad. Så har du lite olika så här vapen typ. Vad ska jag... Spela någon roll vad jag väljer här? Nej, här spelar jag väl vart du kan se dem typ. Semma. Du är lite i vägen. Du är lite i vägen. Ja. Jag vet inte. Som är det i den här bilden, ja.
Så du har den där spindeln som springer på folk eller den andra som jag inte kan använda sina sådana spindlar eller vad? Okej, hur vet jag vad man ska skjuta på? De som är i det andra laget och rött behöver man för sig. Kan man typ heala sig själv eller? Du kan med din G. Tror jag det. Ja. Det var en granat för fan. Jaha, nej då är det E. Nej vänta, du är inte dem. Okej, det var en, annars får man bara vänta sig hela gubben som skedde. Vad var det gick ut då? Jag dog. Du ser den här capture-zonen som är där i. Mm. Det är så typ ett sånt här schack. Ser ut som det. Man ska stå i den. Jag hatar spel man respawnar i. Varför? För att det är ju helt meningslöst och går liksom inte spelet ut. Det går ut på att du ska stå där. Nej, för att man kan inte bara dö och komma tillbaka. Det är helt men Thomas, du inte har gjort dig för det. Nej, Tänk för att jag hatar det. Det är precis som det jävla fitspelet, vad heter det? Som jag heller inte tycker om. Kod. Eller? Ja. Jag vet inte vad det spelet. Ja. Fightspel. Hur fan får jag spindeln i även? Va? För spindeln? El. Åh oh shit, jag blir skjuten i... Okej, fan. Det där spelet var inte alls kul. Så det ska jag inte spela fler gånger. Jag känner mig så himla höstig med mina naglar. Egentligen så vill jag ha... alltså typ så här mörkbruna naglar. Hade tyckt det var skitsnyggt. Men jag har ingen sån färg. Så... det närmsta jag kunde komma mörkbrunt var mörkrött. Det enda jag inte gillar är att så här färgen är ganska så ojämn. Det ser ganska fult ut. Särskilt när man tittar nära. Men man får titta på långt håll. Det får faktiskt vara allt för idag. Jag hoppas att ni har tyckt om den här vloggen. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa. Hejdå!